snart så. Nu börjar det mer lättare bli. Ja, precis. Ska du prova? Jag kan ta över bristbeten, jag redan håller. Sätt en high jump där så kan du dra med den. Men det är lite lättare i alla fall. Fan vad grym du är! Watch out! Sorry. Bästa boxeringsfilmen någonsin! Aj! Nu blev det lite lättare va? Ja, men inte nu kan jag säga. Nej, jag hjälper till lite. Jag kan gå och putta på bilen. Jag tycker synd om. Nu är det mitt eget val. Ja, det är de här svängarna. Här sitter du och har det bra. Eller hur? Selma. Ja, du också. Se till att bilarna försvinner. Efter den här så släpper. Nu blir ni på parken. Så. Varför sa du det? Vilken jävla insats!